Lite för tunga vikter nu. Det gick inte bättre. Behöver ta lite lättare. Ja, det vart ju för tunga vikter nu. Han höll ju sig på 12,3, 12,4. Jag tror vi slänger tillbaks, vad hade jag? 4 grams vikterna, det gick han som bäst. Så jag ska byta om till det och sen kör vi en provrunda till. Så där, 4 grams vikt där, sen blir det någon skillnad. Ja, det är skillnad dagsron i alla fall. Inga poliser här nu i alla fall.
Jag skrämmer nog iväg han. Ja. Stanna! Kom här! Kom! Kom här! Ja, kan inte göra så mycket. Nej. And off he goes. Strypa huvudmunstycket lite. Så jag får lite mer effekt. Risken är att det kanske nyper.
Ja, han gick inte så mycket fortare. Frågan ska ta en omdrivning i alla fall. Jag får nästan ställa tillbaka tändningen till 3,6 också. Det gjorde inte så mycket nytta. Ni kanske såg att jag fick väldigt varma avgaser. Gick upp till 780 som max tror jag att jag såg. Och ja, jag tog en chans på om du skulle hålla eller inte. Det verkar ju hålla. Men ja, vi får se. Vi får se vad jag gör. Ja, han går ju bra. Han går inte som jag vill. Och vet inte om ni noterade det. Men från 0 till 100 hålla sig på cirka 14 000 varv. Och sen när jag väl kommer över 100 och närmar mig 130, då sjunker han till cirka 13 000 varv. Jag visar ett litet klipp här i snabbis så att ni som missade det kan se det. Och som ni såg, effekten finns ju runt 14 000 varv. Sen när jag kommer upp i 130, då har han sjunkit till 13 000 varv och det finns ingen effekt där. Så därför, det blir som en vägg. Han vill inte gå snabbare, jag måste få honom varva mer. Och det här var med 4 grams vikter. Så min fundering är, ska jag prova 3,5 grams vikter? Men då börjar det bli väldigt lätt för en 100 kubik skoter, 95 kubik. Så jag frågade en kompis som är mycket bättre på skotrar och just vråltrimmade skotrar. Han kör en Twin på typ 50 hästar, 50-60 hästar. Och han kan det här med skoter mycket bättre än mig. Så jag frågade honom vad han hade för råd och tips som jag skulle göra. Så han frågade vad jag hade för inställningar och sånt. Och sen när jag sa att jag hade Malossi röda tryckfjäder, då säger han, ja men det är ju för 70 kubik skotrar. Jag bara okej, ja men jag har ju den där blåa Too Fast fjädern. Men kruxet är, sist jag hade den fjädern så blåste jag remmen. Så jag har lite fobi från att använda den. Men han sa att han kör den svarta Too Fast fjädern i sin Twin. Och den är ju hård som sten jämfört med den här blåa. Och den är hård. Så att jag får ta tummen nu då och byta till den blåa Too Fast fjädern och hoppas att remmen håller. Förmodligen kanske min rem var sliten, det vet vi inte. Nu har jag en sprillans ny rem. Den har sprillans ny, nu har den gått kanske en timme den här remmen. Men jag ska få byta till blåa tryckfjädern i Paroxen. Och sen måste jag slänga i nya vikter igen för jag som inte kan det med variator. Slänga med in hårdare tryckfjäder. Då måste jag slänga i tyngre vikter så att vikterna kan bearbeta den hårdare fjädern. För skulle jag behålla 3,5 grams vikten eller 4 gram. Han skulle varva säkert 16-17 000 varv. Eftersom vikten är då för lätta för att orka bearbeta eller motarbeta fjädern. Så jag ska prova med 5 grams vikter nu. Med Too Fast fjädern och se om det blir så mycket bättre. Och sen får vi se om jag hinner med så mycket med provkörningar i det här avsnittet. För jag ville bjuda på mycket provkörningar här nu. Så därför fick ni kanske 15 minuter nu när jag var ute och körde. Och jag måste också meddela om den här hunden. För den här hunden dök upp mitt ingenstans i skogen. Och jag såg ingen ägare någonstans. Ni kanske såg att en bil blinkade med hellljus när jag åkte där också. Min första tanke var, fan är polisen här mitt ute i skogen? Men de var nu bara för hunden. Men ja, jag kom ju hem, gick in på Skultuna Facebookgrupp och la upp bildklipp. Eller la upp bilder och frågade, vems är hunden mitt ute i skogen ingenstans? Och till slut så kontaktade ägaren mig och frågade vart det var någonstans. Så att jag skrev och skickade filmen för att visa vart det var. Dock var det 2 timmar senare. Så hunden var inte kvar på plats. Men jag kan meddela nu att hunden är tillbaka till sin ägare. Och ja, hunden var bra, inget mer, så att han slutar frid och fröjd. Men ja, nu tillbaka till här också. Nu byter vi vikter och tryckfjädrar. Så vi kör igång!
Stor skillnad mellan dem. Även om den är kortare, den är stenhård. Hoppas inte remmen blåser nu. Nu har jag tofasfjädern här. Jag tänkte se hur brett remskivorna kan gå med den här. Men jag får inte isär den så jävla mycket som med röda fjädern. Och jag vet inte om det är fjädern som är så jävla hård så att jag inte kan bända isär den för hand. Eller om det är en begränsning. För jag tar i som utav helvete och det händer inte så mycket mer. Ja, nu har den ju sjunkit ner lite för att den har legat lite stund. Som sagt, det är inte samma som med röda. Det finns fortfarande lite glipare. Det blir nog en liten begränsning med den här som det är så pest eller kolera. Man får välja slirande rem eller inte slirande rem med lägre topphastighet. Vi får se vad det ger. Det kanske inte ger något. Jag kanske blåser remmen, men vi testar i alla fall med att blåa. Även om det är lite halvskrämmande att göra det. Ja, den är stenhård. Ja. Tillbaka till vikten här nu då. Jag slängde i 3,5 gram, men jag hann aldrig testa med det. Så att nu provar jag med 5 grams vikter. Ja, vad drygt, måste jag plocka plasthylsor igen. Det är en nackdel med Stage 6-vikterna. Ja, med 5 gram spot on. Och jag vet att ni kan tycka lite tråkigt med inställningar så här. Men det är en del av scooter tuning att hålla på, prova sig fram. För det är många som skriver till mig. Vad ska jag ha för tryckfjäder, kopplingsfjäder och vikter? Ja, jag vet inte. Ni får göra som jag, man får testa sig fram. Det enda sättet att veta. För alla setups är unika. Alla skotrar är unika. Så ställer du en fråga till mig så kommer jag bara svara prova det fram. Ja, nu monterar vi tillbaka allting. Det var allt jag erbjuda i det här avsnittet. Och jag får nog ändra här från mini-byggserie till en vanlig byggserie. För tanken var att det skulle bara bli 4-5 avsnitt. Men en större utmaning vad man tror att nå 140-145 km/h på en moppe. Det är inget man gör på en handvändning direkt. I alla fall när det gäller skoter. Det har varit lättare än varit en crossmoppe. För då behöver man inte hålla på och bråka med variatorn. Men nu är det skoter jag har. Så det är det vi får bråka med. Och nästa avsnitt med provkörningar. Se om det blir någon skillnad på tofasfjädern och 5 grams vikter. Jag har även justerat tillbaka tändningen till 3,6 så som det var innan. För jag fick ju varmare avgaser av 3,4 mm. Men det var nästan för varmt. Det är så varmt vill man inte gå. Då kan man blåsa kolkanten och då blir det ras. Men ja, vi avslutar det här. Runda av. Så stöd mig, Patreon, Instagram. Stöd mig på Instagram, vad säger jag?
Ja, följ mig på Instagram i alla fall. Stöd mig på Patreon, följ mig på Instagram. Skicka gärna en vänförfrågan på Facebook. Jag svarar gärna på alla frågor ni har. Så vi syns till nästa avsnitt. Blir det 140 då? Tror inte det. Vi får se. Håll tummarna. Ha det så bra.